Mumintrollet letar saker. Vilket härligt väder det är idag. Mumintrollet bestämmer sig för att ta en liten promenad. Men först måste han mata katten. Kan du hjälpa honom att hitta kattens mjölkskål? Muminmamman beundrar sina rosor. Men var är hennes handväska? Kan du hjälpa henne att hitta den? Mm. Tack! Nu blev Muminmamman glad. Muminpappan vilar en stund i hängmattan. Lilla My har gömt hans höga hatt. Kan du hitta den? Vilken tur för Muminpappan att du hittade den. Vill du hjälpa honom en gång till?